perfekt. Är vi grymma eller? Det är ganska bra faktiskt. Bra, det var super, eller hur Jackie? Ja, det gick bra men inte perfekt. Och vi måste göra allt felfritt. Jackie, det här är dans, inte ett av dina matteprov. Första elimineringsrundan är bara om några veckor. Om du nu glömt det. Du har rätt, nu gäller det. Inga fler ursäkter. Strax att ge allt eller hålla mun. Och eftersom vi alltid håller låda. Som du, ja. Ledsen hörni, jag måste gå. Pappa ska hämta en ny häst idag. En ny häst? Är det sant? Vi ska se honom. Han är en quarterhäst-champion. Vad väntar vi på? Sätt fart. Men jag tycker inte om hästar. Jag tycker om att dansa och vinna tävlingar. Bara jobb och ingen lek. Jag är Jackie till en tråkig tjej. Okej, backa lugnt och stilla. Hon är fortfarande lite nervig efter resan. Ja, det är lugnt. Ja, ser man på? Förlåt att vi är sena. Ja, vad tycker du? Oh, pappa, han är underbar. Ja, hoppas han är värd pengarna. Ja, oh, han är så snygg att inget stov kan motstå honom. Får jag ta honom till stallet? Jag tror det är bäst jag gör det första gången. Oh, snälla pappa, jag ska vara försiktig. All right, men kom ihåg, allt är nytt för honom. Jag vet. Kom gubben, det är bra. Kom nu. Lugn. Ali! Lugn. Lugn. Är du okej? Ja, det är lugnt. Säkert? Ja, det är säkert. Lugn, lugn, lugn. Det gick bra. Luktar helst bra. Förlåt, pappa. Nej, han är okej. Helt okej. Han är bara lite rädd i allt. Det kommer att gå bra när han är van sig. Ja, då går jag och hjälper din pappa. Ja, vi ses. Är det okej? Ja, det är lugnt. Jag tror han gillar dig. Vem då? Hästen? Nej, Dan. Ja, visst. Men jag såg den titta på dig. Ja, men då kanske du behöver glasögon. Du är hopplös. Det är du verkligen. Kolla klockan. Jag måste tillbaks. Jag lovar mormor att hjälpa till i affären. Hej, flickor. Och hej, fru Hansson. Hej. Ni har väl skaffat klänningar till skolbalen? Balen? Mamma. Jag har ju försökt övertyga Ali, men ni vet ju hur envis hon kan vara. Hon är envis som synden. Vet du, de ska inte heller gå. Ska de inte? Varför inte det? Jo, det är så... De ska resa bort. Och deras föräldrar tvingar dem inte. Precis, som hon sa. Ja, men de skulle säkert gå om de bara kunde. Se om ni kan prata med henne. Hej. Hej då. Att hon aldrig ger upp. Inte en chans att jag går utan en dejt. En dejt? Till balen. Vad är det för bal egentligen? Vadå? Har ni ingen bal i Tyskland? Inte i Singapore heller. Det är som en stor fest. Tjejerna har aftonklänningar på sig och killarna har kostym och... ger tjejerna blommor. Det låter kul. På typ ett knäppt och gammelmodigt sätt. Jag tycker det låter romantiskt. Inte om man måste gå själv. Vad är det som är så svårt med att hitta en dejt? Någon som är schysst, som inte släpper knogarna i golvet när han går. Där ser du, jag visste att de var kräsen. Dessa killar är upptagna och jag tänker inte gå jag efter dem som blivit över. Som om jag är desperat. Men Ali... Sluta! Du börjar låta som min mamma. Jag tänker inte gå, så sluta tjata. Kom nu, det börjar bli sent. Rep imorgon kommer inte för sent. Hej! Hon skulle få en dejt om hon bara ville. Hon är för blyg, det är det som är problemet. Hon bestämmer. Om hon inte frågar någon så kan vi inte tvinga henne. Jag vet, men... Hon är envis, eller hur? Vi ses. Ah! Emma! Men vad gör du här? Jag måste få prata med dig. Om vadå? Ali. Jag kan inte. Jag skulle ha varit hos mormor för 5 minuter sedan. Det är okej, jag har tid. Det är så orättvist att hon inte har en dejt. Så hemsk är hon inte. Emma! Ett skämt. Ibland verkar det som att du inte har någon humor alls. Men det har du. Wow! Vad är... Torkade 1000-fotingar. Ah! Alice sa att det inte fanns någon att fråga, eller hur? Men tänk om vi kan hitta någon som frågar henne. Vad tänker du på då? Inte vad. Vem? Vem? Dan! Dan? Du såg hur han såg ut när han trodde att hon gjort chilla. Ja, antar det. Det är tydligt att han gillar henne. Alla kan se det utom Ali. Ja, men han skulle aldrig fråga. Du har ju sett hur hon behandlar honom. Han kanske bara behöver lite uppmuntran. Emma,
Sluta, det kommer bara bli problem. Kom igen, Jackie. Jag trodde du var romantiker. Får hon reda på det så dödar hon oss. Hur kan det vara romantiskt? Jag tror att Ali fortfarande är ute och rider. Kom igen, om vi jobbar på så kanske vi kan få tag i Dan i tid. Vänta, nej, sluta. Lägg i dem bara. Men tänk om hon ser oss. Hur ska vi förklara att vi är här? Det är lugnt, du kommer nog på något. Kom nu. Någon dag måste jag lära mig att säga nej. Hej Dan. Hur går det med den nya hästen? Hej Emma. Jackie. Hej. Jo, det går bra. Ni vet, lite nervös. Det är ett nytt ställe och allt, men det blir nog bra. Skönt att höra. Ni missade precis Ali. Hon är ute och rider. Ut och rider? Är det sant? Vad synd. Visst var det synd, Jackie? Ja, oh, vilken överraskning. Hon kommer nog snart. Jo, vet du? Jag har egentligen tänkt fråga... Ja? Jo, har du tänkt gå på balen? Jag går ju inte ens i skolan. Men du är väl ingen annans dejt eller så? Nej, vadå då? Vill du gå med mig? Va? Nej! Alltså, du är säkert en jättebra dejt åt någon, men inte mig. Okej. Okay. Får jag vara ärlig? Det är nog på tiden. Jackie! Det är Ali. Vad är det med henne? Nej, glöm det. Det spelar ingen roll. Glöm att jag sa något. Han svalde betet. Det är bra. Nej, vad är det? Har det hänt något? Jag borde inte säga det här, men hon skulle älska att gå på balen. Det skulle betyda mycket för henne. Men problemet är, hon har ingen dejt. Inte? Nej, stackarn. Det skulle betyda så mycket om någon frågade henne. Som en vän. Jaså? Absolut. Och du sa ju att du var ledig. Ja, om du tror det hjälper. Jag kan fråga som en vän. Tro mig, hon kommer bli tacksam. Emma, Jackie, vad gör ni här igen? Vi? Inget. Kom igen nu! Ali, jag bara undrar... Ja, vadå? Du vet, om du vill gå på balen. Va? Det vill hon. Vill hon? Ja, men vill du? Okej, okay, underbart. Okej, okay, då ses vi på lördag. Fast, vi ses nu innan dess. Jag menar, här. Okej, okay, coolt. Okej. Okay. Vad var det där?